Då ska jag börja med att hälsa er välkomna hit till den här pressträffen i anledning av att jag idag har tagit emot slutbetänkandet från den utredning om reglerna kring arbetskraftsinvandring som vi tillsatte för, no, för en från sedan. Bakgrunden till den här frågan är ju, är ju välkänd. För 12 år sedan, ungefär i slutet på 2008, så trädde nya regler i kraft när det gäller arbetskraftsinvandring. Det drivs igenom utav den förra regeringen och innebar då att Sverige fick världens mest generösa regler när det gäller arbetskraftsinvandring. är de mest generösa reglerna vi någonsin har haft och det är också, påstår jag, världens mest generösa regler. Vad jag vet så är vi det enda land som inte har någon lönetröskel definierad. Vi har inte heller någon arbetsmarknadsprövning vi har inga försörjningskrav för anhöriga och vi har inga krav på heltid heller. Det här innebär ju då också att vi har en arbetskraftsinvandring också för yrken där det, inte har någon, där det inte finns någon brist. Till exempel restaurangbiträden eller städare och många andra yrkesgrupper också. Vi har ju varit kritiska till detta sedan länge. Vi ser ju att bland annat att det här är en klassfråga. Det är en sak om du kommer till Sverige och kanske har en högre utbildning och en ganska hög lön och du är efterfrågad här då har du en stark, mycket starkare ställning. Men om du kommer till Sverige och ska jobba som städare eller som restaurangbiträde då är du lätt utbytbar och också därmed väldigt lätt att utnyttja på olika sätt. Och om du, särskilt om du då hamnar i klorna på en oseriös företagare eller arbetsgivare. Och det var många som varnade för hur de här reglerna skulle slå redan då, för 2008. Fackföreningsrörelsen varnade för detta, socialdemokratin varnade för det, röstade emot de här reglerna i riksdagen men fick inget gehör vid det tillfället. Men då har man ju ändå kunnat säga att under de här åren som har gått så har precis de här farhågorna slagit in. Att vi har fått mycket av fusk och fiffel och av exploatering just på arbetsmarknaden, just inom ramen för det här systemet. Det har kommit olika varningssignaler genom åren. Fackföreningsrörelsen i många sektorer har varnat år efter år efter år. Men på senare år har vi också sett hur myndigheterna har slagit larm. 2019 fick jag en rapport från de brottsbekämpande myndigheterna där man lyfte fram att just systemet på kring arbetskraftsinvandring var utformat på ett sådant sätt att det är mycket lätt kunde användas, inte minst av de organiserade kriminella på olika sätt för att mjölka pengar utav skattesystemen men också för att utnyttja människor på ett helt eh, vedervärdigt sätt vill jag faktiskt påstå. Alla vet ju också att det finns gott om interiörer där, där människor eh, från de som gör, gör tillsynen, där man hittar människor som för, sover två meter från den spis som de jobbar vid på, på dagarna. Alltså det är den typen av interiörer som vi faktiskt har sett, de, de, de myndigheter som, som gör de här tillslagen. Vi har skärpt de här reglerna i olika omgångar, vi gjorde det under förra mandatperioden, men vi måste naturligtvis göra mer för att kunna komma åt det här, det här problemet eh, och städa upp ska jag säga, i systemet. Bredvid mig har jag då kammarrättslagmannen Anita Linder som först har lämnat ett delbetänkande. Det gjordes för några månader sedan och det arbetar vi nu med för att kunna gå fram med skarpa förslag från det betänkandet. Men nu så har hon då lämnat sitt slutbetänkande och det betänkandet har varit särskilt inriktat just på att försöka komma åt det här med fusk och fiffel och exploatering. Och med det vill jag lämna ordet över till dig för att redovisa dina förslag. Varsågod. Mm, tack så mycket. Då ska jag börja med att byta bild. Det här ska illustrera den kartläggning som har varit en stor och viktig del i den här utredningen. Där vi har träffat företrädare för en mängd olika myndigheter som på olika sätt kommer i kontakt med utländsk arbetskraft på arbetsmarknaden. Vi har tagit del av ett väldigt stort antal rapporter som har kommit de senaste åren som också behandlar de här frågorna. Vi har träffat företrädare för arbetsmarknadens parter. Vi har träffat andra personer och organisationer som är insatta i de här frågorna. Och det som har varit väldigt slående och för oss i vart fall lite förvånande, det är att alla, alla dessa ger en väldigt samstämmig bild av hur problemet ser ut. Och det ser ut på det sättet som den här lilla teckningen ska illustrera. Alltså, eh, den utländska arbetstagaren kommer hit. Får ett arbetstillstånd med uppgifter om vilka lön och, vilken lön och så vidare som han eller hon ska ha som ser helt korrekt ut i enlighet med vad som krävs av lagstiftningen. Eh, och Bevilja så ett arbetstillstånd. Sen redovisar man också i fortsättningen till myndigheter i Sverige precis den inkomst som man ska redovisa. Men det som sen händer är att arbetstagaren får betala tillbaka en stor del av den lön som han eller hon har fått tillbaka till arbetsgivaren. Det betalas som regel kontant och försvinner in i en svart påse så att säga, som arbetsgivaren kan använda för eget bruk eller för att finansiera annan brottslighet. Eller till och med I vissa fall finns det rapporter om finansierad terrorism. Eh, och det här är förstås väldigt svårt att upptäcka, men det händer ändå att det görs. Att man upptäcker det här i, vissa, framförallt i samband med såna här myndighetsgemensamma insatser som man har börjat med på senare år, och där man då riktar in sig på vissa företag eller en viss bransch. Eh, och hittar, hittar precis det här, den här företeelsen. Och den förklaring som då ges till varför arbetstagaren eh, så här, betalar tillbaka pengar till arbetsgivaren. Det är då eh, i de allra flesta fall att arbetstagaren har en skuld till arbetsgivaren för att den har ordnat med ett tillstånd. Till den här personen. Och det kan också vara ersättning för det boende som personen har i form av som ministern just beskrev, en madrass på golvet in till spisen kanske eller något sånt. Och Det här är ju förfaranden som är straffbelagda redan idag. Till exempel genom brottet människoexploatering, bedrägeri, ocker. Men för att kunna bli fälld för någon av de här brotten så måste man kunna bevisa att arbetsgivaren har använt sig av olaga tvång, vilseledande, utnyttjande eller någonting annat sådant. för att tvinga eller förmå den här arbetstagaren då att arbeta på de här premisserna. Och det kräver ju nästan alltid att arbetstagaren i sin tur är beredd att ställa upp och medverka till den här utredningen. Och berätta varför man har hamnat i den här situationen. Och det är väldigt Få arbetstagare som är villiga att göra det. Man är ofta rädd för arbetsgivaren. Arbetsgivaren kan ha kontakter till och med i hemlandet och utgöra ett hot mot arbetstagarens anhöriga i hemlandet. Man misstror ofta generellt, myndigheter, och sen naturligtvis är man ju också rädd för att bli utvisad. Och det här gör då att det är väldigt få fall som upptäcks. Ännu färre fall förstås som leder till åtal och ännu, ännu färre som blir dömda för det här. Så som exempel bara under 2019 så var det 40 förundersökningar om människohandel för tvångsarbete och människoexploatering. I två av dem ledde, ledde det till åtal och i ett fall blev det fällande dom. Och Det som vi har upplevt som kanske särskilt stötande det är ju att det har varit en godtagbar förklaring från arbetsgivarens sida att säga att arbetstagaren är mig pengar för att jag har ordnat med hans eller hennes arbetstillstånd. Och det vi då eh, föreslår eh, för, det, för att komma till rätta med det här det är för det första att man ska införa två stycken nya brott. Ett förbud mot exploatering av utländsk arbetskraft. som innebär att Det blir förbjudet att exploatera en arbete under uppenbart orimliga villkor. Och då spelar det alltså ingen roll om arbetstagaren har blivit vilseledd. eller utnyttjad utan Det räcker med att kunna konstatera att villkoren är uppenbart orimliga. så är det blir det ett brott. Och Det ska då kunna leda till fängelse i högst två år eller i grova fall fyra år. Vi föreslår också att det ska bli förbjudet då att handla just med anställningserbjudanden, tillstånd och så vidare. Och det innebär att det blir förbjudet att begära eller ta emot ersättning för att erbjuda en utlänning arbete eller anställning. Om ersättningen står i uppenbart missförhållande till motprestationen. Däremot förstås att ta betalt för själva den administrativa processen att söka ett arbetstillstånd, ska inte söka ett vara straffbelagt. Och Även här är då förslaget att det ska leda till fängelse i högst två år. eller i grova fall fyra år. Sen föreslår vi föreslår också att det ska införas eh, krav på ett boende om arbetsgivaren tillhandahåller ett sådant. Och då får hyran för bostaden inte stå i missförhållande till utlänningens lön eller bostadens standard. Och bostaden måste dessutom uppfylla allmänna säkerhets och hälsobestämmelser. Och om arbetsgivaren bryter mot det här så kan man påföra en särskild avgift. Och om då en arbetsgivare bryter mot någon av de här nya bestämmelserna eller har dömts för vissa andra brott enligt utlänningslagen eller för människohandel eller människoexploatering. Och också om man har blivit påförd sanktioner för att man har lämnat oriktiga uppgifter till ledning för skattemyndigheten när det gäller skatt och avgifter för arbete. Då ska arbetstillstånd kunna vägras eh, eh, till, hos en sådan arbetsgivare. Och det är i och för sig möjligt att göra redan idag eftersom bestämmelsen om arbetstillstånd är fakultativa. Men med den här bestämmelsen så blir det också, eh, får Migrationsverket en möjlighet att göra kontroller mot de register som man behöver kunna kontrollera för att, för att se om arbetsgivaren då, eh, är en sån som inte i fortsättningen bör få anställa en utländsk arbetstagare. Och med de här förslagen så menar vi då att möjligheterna både att upptäcka och lagföra utnyttjande av utländsk arbetskraft kommer att öka och det kommer också förhindra utnyttjande av utländsk arbetskraft genom det här sistnämnda förslaget här då om en så kallad svart lista för, för, för arbetsgivare som är oseriösa. Sen har vi också haft lite andra förslag. Vi, vi kan ju konstatera att det som har varit mest framgångsrikt när det gäller att bekämpa den här typen av brottslighet det är ju att de myndigheter som närmast kommer i kontakt med det här... Polis, ekobrottsmyndighet, åklagamyndighet, Arbetsmiljöverket, Migrationsverket... förstås det är att De samverkar i de här processerna. och det föreslår Vi då att det ska fortsätta på det sätt som redan är Väldigt väl utvecklat och det finns beskrivet i vårt betänkande hur det ser ut. Och att de får fortsätta med de här myndighetsgemensamma kontrollerna. Vi föreslår också att information om arbetskraftsinvandrares rättigheter och skyldigheter ska förbättras hos ett antal myndigheter, bland annat Migrationsverket. Och vi föreslår också en särskild underrättelseskyldighet för Migrationsverket som då ska underrätta inspektionen för vår omsorg och Försäkringskassan om man avslår en ansökan om arbetstillstånd som personlig assistent hos en arbetsgivare som man bedömer är oseriös eller på grund av skenanställningar. Och det är för att just kunna motverka fusk inom assistansbranschen. Sen har vi också några alternativa förslag. En del av utredningen har också bestått i att ta fram statistik för att försöka kartlägga hur lön- och inkomstsituationen ser ut för utländsk arbetskraft. Och av den statistik som vi då har fått fram så visade det sig att det är 87 av all utländsk arbetskraft som ingår i den här statistiken tjänar mer än 20 000 kronor per månad. Och ytterligare 5 tjänar mellan 17 000 och 19 900. Och det betyder alltså att flertalet, drygt 92 tjänar mer än 17 000 kronor i månaden. Till det kommer att det under 2020, som visserligen var ett speciellt år, men ändå, så var det bara 142 personer som beviljades arbetstillstånd där den erbjudna månadslönen låg mellan 13 000 och 14 000 kronor. Och utav detta så kan vi konstatera att låga redovisade inkomster inte är ett stort problem. Vilket också stämmer ganska väl med den bild som framgår av kartläggningen. Att Man redovisar en inkomst som i alla avseenden är relativt rimlig men där arbetstagaren sedan får betala tillbaka lönen. istället. Och vår kartläggning har inte heller egentligen visat att det förekommer ett omfattande missbruk. med någon form av deltidsanställningar. Men om man tycker att det trots allt bör finnas regler för vilken inkomstnivå och vilken tjänstgöringsgrad som ska krävas för att man ska kunna få ett arbetstillstånd. Så har vi då ett alternativt förslag som innebär att det ska krävas att man har en anställning om minst 75 procent och att man ska ha en anställning som gör det möjligt för utlänningen att uppnå goda levnadsvillkor för att arbetstillstånd ska beviljas. Och det här uttrycket goda levnadsvillkor det är då för att kunna höja den nivå som gäller idag. Där, där Man ju pratar om att man ska kunna försörja sig. Och Det har då tolkats som att det räcker med en inkomst på 13 000 kronor. Med det här förslaget kan man ju då lägga den nivån högre. Vi har också när det gäller eh, frågan om skadestånd så har vi gjort egentligen bedömningen att våra förslag i det första delbetänkandet och de ytterligare kriminaliseringar som vi nu föreslår så behövs det inte fler regler om skadestånd. Men enligt direktiven ska vi lämna ett sådant förslag och därför har vi också lämnat ett sådant förslag som innebär att en utlänning som har haft ett tidsbegränsat uppehållstillstånd för arbete och om det återkallas eller inte förlängs på grund av att det är brister i anställningsvillkoren ska ha rätt till ett skadestånd som motsvarar tre månadslöner om arbetsgivaren insett, eller borde ha insett att anställningen inte uppfyllde villkoren. Slutligen har vi haft några övriga frågor att titta på. Det har handlat om eh, marknadsföringen av Sverige som ett attraktivt land att arbeta och starta företag i, där vi tycker att man även i fortsättningen ska kunna finansiera det här projektet som kallas för Flytta och som Migrationsverket tar hand om och som är ett, en webbtjänst egentligen för att underlätta när man ansöker om arbetstillstånd och de fortsatta tillstånden som man behöver. Och också en webbsida som heter sweden.se är en ingång till för utländska arbetskraft som är intresserade av att se vad det innebär att arbeta i Sverige. Vi menar att man bör avvakta den förstudie som nu finns om ett samordnande ansvar för internationell kompetensförsörjning innan man kommer med några ytterligare förslag på det området. Och slutligen när det gäller frågan om så kallat spårbyte, alltså möjligheten att när man har varit asylsökande istället gå över och söka uppehållstillstånd på grund av arbete. Så har en fråga varit om det kravet som finns idag på att man ska ha varit anställd i minst fyra månader, om det kravet borde sänkas. Och då har, kommer vi fram till efter att ha studerat lite statistik på det området och se, tittat på hur avslagen ser ut. Att det är väldigt få personer som i så fall skulle kunna få tillstånd om man ändrade på anställningstiden. Och vi anser därför inte att man bör göra någon ändring i den. Ja, det var det. Bra, och tack då till utredaren för ett antal, får jag säga, väldigt välbehövliga förslag för att kunna städa upp i det här systemet. Jag menar, det, det kan ju inte vara acceptabelt att vi har en ordning där, där människor får jobba för 30, i praktiken får jobba för 30 kronor i timmen och bo i en källare. Ändå är det så att som det faktiskt i praktiken ser ut på många eh, håll. faktiskt. Och den, det bekräftar ju då också eh, kartläggningen att, att det är på det sättet. Och Jag tycker också det är intressant att ni nu är så tydliga också i hur det här går till. Det vill säga att man blir lovad en inkomst och sen när man kommer hit Ja, då, då, då ska man plötsligt betala för det, det boende som man eventuellt har som kan bestå av en madrass på golvet. Men sen har man också i många fall blivit skuldsatt till arbetsgivaren för att han överhuvudtaget har erbjudit dig ett jobb mm. i, i utlandet så att säga. Mm. och då ska du betala tillbaka det eh, också. Det ser så upplägget ser ut och det är ju naturligtvis helt eh, skamlöst. Mm. och Det måste man försöka komma åt eh, helt enkelt på, på olika sätt. Och här blir det då väldigt tydligt att det är det det handlar om och det är också det som ni inriktar er på. Samtidigt så är det inte heller överraskande för det är ju så det, det ser ut. Ger man de här kriminella, oseriösa aktörerna ett lillfinger då tar de snabbt hela handen och sen hela armen också. Därför så gäller det att man har lagstiftning som är stark och man har tillsynsmyndigheter också som är starka och effektiva. Här får vi då ett antal förslag att gå, gå vidare med. Dels det här med exploateringen som då ska förbjudas och då är det en, en, en utvidgning av det kriminaliserade området helt enkelt på ett sätt som vi inte har idag. Dels det här med handel med arbetstillstånd som då också förbjuds. Det innebär också att det här skuldupplägget förbjuds så kan man i efterhand visa att det har varit ett sådant skuldupplägg, det vill säga att man har tvingats att under bordet betala tillbaka, till arbetsgivaren, ja då kan man ju bli fälld till ansvar och dessutom, som jag förstår, också få de pengarna tillbaka mm. så i en domstolsprocess. Mm. Därmed blir det också det ett, ett skarpt förslag. Och så finns det krav på boendet, eh, som man då ska kunna erbjuda, och inte minst en svart lista som du, du också nämnde, det vill säga ett, ett system där oseriösa företag, om man, har, om man har missbrukat reglerna, eh, då, då kan man helt enkelt riskera att Aldrig eller att, att inte mer får lov att användas av det här systemet. Och om man har missbrukat reglerna på det här sättet, ja då får man helt enkelt ta hit någon arbetskraftsinvandrare mer. Det är ju så att säga innebär i det, vilket är bra. Eh, sen finns ju det också här förslaget om man går över då till, till formuleringen eh, när det gäller levnadsnivåer eh, som då innebär att man kan höja då också kravet på den lägsta lönenivån som det då kan handla om. Och där får man återkomma till var, var den lönenivån i så fall ska, ska ligga. Och också förslagen när det gäller anställningsgraden som vi har att arbeta vidare med. Så med allt detta sagt så äh, tack för äh, de förslag som nu är lämnade och så tar vi det här vidare efter oss i vanlig ordning, remitterar och därefter så bearbetar vi detta vidare i regeringskansliet och så är det här, som jag har poängterat så många gånger tidigare, en av våra mest prioriterade frågor faktiskt, att gå vidare och sen till riksdagen med för att kunna städa upp i det här systemet. Slut på inledningen. Frågor lämnar vi upp för, utför. Ja. En fråga då. Vilka problem kvarstår? Vilka problem har, som ni har sett stött, och som ni har stött på lösas inte med de här förslagen? Ja, det var en svår fråga att svara på faktiskt. Men, men det är klart att jag menar det, det som det alltid handlar om hela tiden när det gäller det här, det är ju vad man kan utreda, vad man kan bevisa. Och, och nu, nu blir det ju lättare att kunna till exempel bevisa om man har blivit utnyttjad eftersom man inte inte kräver att arbetstagaren medverkar. Men man måste ju naturligtvis fortfarande hitta de här och man måste ju ha en utredning naturligtvis som, där det på något sätt framgår vad som har, vilka transaktioner som har skett och så. Men, men den, den myndighetsgemensamma samverkan som nu finns och där flera brottsbekämpande myndigheter samordnar sina insatser Ja, det, det är ju alla överens om att det är det starkaste sättet att komma åt det här på och sen handlar det ju egentligen bara om ja, att de får, får resurser och möjligheter att göra det jobbet. Men, men finns det inte risk att, att de här problemen kvarstår om det är så att vi har en, ett, ett, ett omfattande ja fiffel och båg. Idag. Är det inte risk att det här fortsätter? Det, det, visst, det är straffbart, men kommer de inte bara ljuga ännu mer då för att liksom fiffla undan det här? Ja, alltså det är klart att, att incitamentet att, att fortsätta bedriva brottslig verksamhet finns ju alltid, självklart. Och det handlar ju om väldigt stora pengar, ska man göra klart för sig. Men, men så är det ju med all brottslighet. och det, Den här lagstiftningen gör ju åtminstone att det blir betydligt svårare. Sen kommer man ju aldrig kunna förhindra det totalt, det tror inte jag heller. Men jag tror att man med det här kommer att kunna göra det väldigt mycket svårare. Dessutom, man ska inte underskatta den förebyggande effekten som det här också har. Alltså att Får vi, det räcker att man får några sådana här rättsfall där, där vi dömer några stycken av de här osäkerhetsaktörerna. aktörerna så skickar det ju naturligtvis en signal till resten av just det kollektivet att här finns det en risk att det åker, åker fast. Vi har ju, för att bara lägga till, förra mandatperioden så fördubblade vi ju sanktionsavgifterna för den som, utnyttjar eller som anställer människor som inte har arbetstillstånd i, i Sverige. Det gjorde vi då. Och sen utvidgade vi oss möjligheterna för myndigheterna att gå in på arbetsplatser och rent faktiskt och praktiskt så att säga, göra tillsyn. Mm. Det är ju den, en källa till de, den, den kartläggning som ni nu har gjort. Mm. Polisen har mycket, mycket större möjligheter att gå rakt in på arbetsplatser och, och hitta de här miljöerna. Helt enkelt. Den möjligheten hade de tidigare. Just det här med kontrollen. Då. För att det är en sak att, att det är avskräckande och att det finns större sanktionsmöjligheter. Men kommer det, föreslår ni också eller menar ni att det här ska kontrolleras mer annat än med myndighetssamverkan? Samverkan kan ju ibland innebära att, ingen, att det är många som har ansvar men det är egentligen ingen som har det fulla ansvaret. Mm. Alltså, Kommer någon pekas ut ja, för kontroller? Och det har egentligen inte vi gjort utan det har redan skett kan man säga. Det finns redan ett, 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 ett sådant samverkansprogram som precis har egentligen satts i sjön bara för några månader sedan och som där Arbetsmiljöverket är den drivande motorn kan man säga men, och där de andra myndigheterna medverkar på olika sätt. Eh, och, så, så det finns. Det, det, bara, det gäller bara att se till att de får fortsatt mandat att, att jobba på det. Mm. Fråga till Morgan Johansson. Jag undrar hur du ser på det beslut som Moderaterna tog på sin stämma nyligen på det här området, och om det är hur förutsättningarna ser ut att komma överens över blockgränsen. Ja, för sent ska syndan vakna. det är väl kommentar nummer ett på det. Därför att det Här var ju, det är Moderaternas förslag en gång. Eller det, sagt, detta är moderaternas system. Det här var ju den, den stora reformen som en av mina företrädare Tobias Billström drev igenom 2008, när man totalt avreglerade så att säga, hela den här sektorn. Och redan då fanns det som sagt mycket kritik mot det här, inte minst från vår sida, att det här kommer att leda till exploatering, fusk och fiffel. Och sen har de ju hållit fast vid det, vid det systemet, det här totalt avreglerade systemet, i alla år, ända fram tills nu när vi lyckades få ett politiskt tryck och det fick vi efter 2019 när, den här rapport, när de här larmrapporterna från de brottsbekämpande myndigheterna kom. Då svängde Moderaterna och börjar nu prata om att återreglera saker och ting och det är väl bra i så fall men det hade ju varit bäst, bättre om de aldrig hade genomfört det här från allra första början. Sen lägger de då några förslag bland annat kring det här med lönetröskeln och då kan jag säga att det, jag tycker det är eh, då, då, då kan jag säga att det är väl bra att vi får in de förslagen också. Nu i det här förslagen så finns ju nu en, en möjlighet att, att ställa högre krav på vilka lön man ska ha. Alltså över de här 13 000 som idag ligger. Då kan man med det här förslaget som ligger i botten eh, definiera vad som då goda, lev, goda levnadsvillkor ska vara, ska vara. Och därmed kan man skjuta upp den, den tröskeln så att säga. Men då får vi återkomma till vad vi ska lägga den i så fall. Men rent allmänt kan jag väl säga att det finns ju också yrken som vi har brist på där lönerna är lägre än de här som du har om, 30 32 000 som du har pratat om. Och då måste man ha ett system som, Om man vill ha arbetskraftsinvandring där man tar sikte på de yrken som man har brist på, Då måste man ändå ha ett system som ändå tillåter den typen av, av också. Sen har vi ju hela säsongsarbetskraften också. de som kommer hit bara för, för att jobba under några månader och så så jag skulle nog vilja säga att De förslagen som, vi nu går fram, eller som utredaren nu går fram fram är väl eh, avvägda. Men välkomna Moderaterna in i matchen ändå, för att prata om detta. Mm. Så har vi en fråga på länk. Emanuel Furuholm på Dagens Industri, varsågod. Ja, jag har en fråga till Anita. Du nämnde goda levnadsvillkor. Vad, vad innebär det i lönenivå? Ja, det, det har ju inte vi eh, slagit fast, utan vi säger att man kan att det finns en möjlighet för regeringen att genom förordning föreskriva närmare vad man vill ska ingå i det. Men man kan ju tänka sig att man tittar på, på medellön, medianlön, eh, konsumentprisindex, att man, man tittar på sådana saker och sen hittar en, en annan nivå än den nivå som finns idag. Skulle du säga att 27 000 är en rimlig nivå? Förlåt, vad sa du nu? 27 000, är det en rimlig nivå? Det skulle Jag, tro, jag tro, skulle jag nästan tro att det kanske är, är, till och med ligger högre än vad som, ja, vad, en, vad som skulle krävas för att det ska kunna anses som en god levnadsnivå. Men absolut. Mm. Okej, okay, tack. Då går vi över till enskilda intervjuer.